Hejsan, mitt namn är Shrek. Hjärtligt välkomna till Spellördag. Jirga Spellördag, välkomna till den. Nej, jag ska inte sjunga. Välkomna till den sista delen av Spellördag denna vecka. Mitt namn är Jirgas. Och du tittar på just min kanal och där blev jag team-killad. Han killade mig lite under armen och bara kuchi. Nej, jag skojar bara. Ja, jag spelar lite MAG, M-A-G, som är ett spel från Zipper Interactive. Jag tycker det är riktigt bra faktiskt. Det är riktigt roligt. Det är riktigt, riktigt kul. Jag har för mig att det är 256 spelare som kan spela i en match mot varandra. Det är som ett riktigt krig helt enkelt. Och då menar jag inte utseendemässigt utan hur det är upplagt. Det är liksom upplagt i, jag tror att det är fyra stycken. Man är fem stycken tror jag. Eller där var det fler. Jag kommer inte ihåg. Ja, man är i alla fall några stycken i en squad. Och sen är det fyra stycken squads i en, eller om det är åtta stycken squad. En, två, tre, fyra, fem, sex. Eller sex kanske. Ja, jag vet inte, skitsamma. Det är i alla fall flera squad som är en pluton som sen är i en, ja, i en armé helt enkelt. Så man har en arméchef, man har en plutonchef och man har en squad leader som är liksom chefen över själva gruppen, gruppledare. Så att den överste snubben har hand om liksom det övergripande. Han kan skicka ut såna här flyganfall och grejer. Sen så har vi de här platonledarna som är ledare över olika plutoner som kan också göra lite massa spelvinkelns saker. Och sen så har vi gruppledarna som är i själva gruppen och ger order till sina mannar direkt så. Jag tycker det är kul och jag tycker, ja visst, ja, grafiken är inte den bästa och nej, det är inte den bästa grafiken och nej, det kanske inte är det bästa ljudet och liksom, men alltså jag tycker spelupplevelsen i det här spelet, det tar över handen, man blir glad utav att spela det, man blir lycklig, man känner liksom pili. Ja, och det finns massa olika spelsätt. Jag vet inte om jag orkar räkna upp allihopa, men det är typ Domination och så är det Acquisition och massa sådana. Och man känner sig liksom delaktig i det här laget. Jag spelar som Sver, som är någon rysk variant utav någon, jag vet inte, folkets befrielse med annat slag. Och sen så finns det flera olika sådana där som man spelar emot då. Jag tycker som sagt att det är kul. Har du ett PlayStation 3 så försök att skaffa MAG. Det finns säkert ute i butikshyllorna, inte alls dyrt just nu skulle jag tro, utan man kan nog få tag på det väldigt billigt. Det finns även att köpa på PlayStation Store. Jag tror att det kostar lite mer där än vad du kan få tag på en begagnad kopia eller någonting ute i affären som sagt. Men definitivt, prova på det. Det är roligt och det har sina roliga grejer. Tyvärr så blir jag teamkillad så många gånger i den här matchen så att jag nästan tar och ragequittar på slutet och det gör jag för jag blir så förbaskad. Nu har jag min bazooka RPG. Ja, vad ska jag mer säga? Jag är väl sådär. Hörde att Dilfen skulle sälja ut sina inspelningsgrejer och sånt där så att ni får väl kolla in hans Facebook så kan ni ju skynda fynda som man brukar säga. Hasselnoten hade även premiär idag på Extra Livet. Ja, vi är otroligt glada att han ville vara med oss och joina och ha kul med oss, ha roligt där. Vi håller på att bygga upp Extra Livet igen, håller på att göra lite nytt. Nya uploaders, jag tror det kan bli riktigt bra det här till sist. På extra livet. Ja, annars då? Annars har jag spelat lite Minecraft idag. Jag har spelat MAG som sagt som en tok. Jag tog det absolut sämsta gameplay som jag kunde hitta på. Bara för att jag kan. Jag kan ta det sämsta. Man kan göra som man vill. Heja som du vill. Annars så har jag även varit ner lite i centrum. Och som sagt, imorgon så ska jag åka till Apple Store och handla. Ska handla lite, hoppas jag. Hoppas den finns kvar. Jag har hört att
Den svarta varianten av iPhone 5 finns kvar. Det kommer ni få se i min måndagsvlogg, det äventyret. När jag åker med min far till Täby och går in på Apple Store. Det känns lite som julafton, va? Lite julafton är det. Lite så här. Vad ska hända? Julafton kanske. Nej, vi får se. Ni får se vad som komma skall. Och under veckan här så har vi ju som vanligt vlogg i morgon söndag. Övermorgon måndag. Sen har vi mobilvloggen på tisdag. Tjockisvloggen på onsdag. Vanlig vlogg på fredag. Och sen är det spelördag igen. Då blir det epic shit. Jag vet att jag sa att jag skulle ha lite Battlefield of Paria. Men jag kommer vänta med det till nästa vecka. För jag har inte hunnit spela så mycket på det än. Men jag spelar massa FPS den här veckan. Det känns skönt. Hoppas att ni gillar lite COD ifrån mig. Det var ganska länge sedan vi körde COD. Sitter och rullar tummarna och väntar på Black Ops 2. Kommer bli sånt kungspel. Kommer bli riktigt kung. Kung, I tell ya. Kung. Det har också blivit lite populärt på tuben att folk ska börja snacka engelska och grejer. Jag vet inte. Känns som att jag ska börja snacka engelska. Hello and welcome to the Jurgas channel. This is some gameplay from the Mag series. And there I got shot by an SMG. They are hard. They're difficult. Now I'm going to be some respawning here. And I can choose my respawn. And I choose this one. Because this one is the greatest spawn point in the world. And as soon as I was spawning, I was shot in the back by my teammate. And here he comes again. And he shoot me. Oh! Poor me. That's poor me. I was just rage quitting. Bye! Du har väl inte glömt att prenumerera på Jurgas? En sub på Jurgas är en sub på svenska community. Annars slutar tapes med YouTube.